Alexander, för vi en gala på Berns i Stockholm igår kväll så utsåg årets talare av organisationen Talarforum. Och här har vi två av de vältaliga vinnarna. Katarina Hultling, välkommen. Tack. Och grattis. Tack så jättemycket. Känt sportansikte som utsågs till årets moderator. Mm. Och Colin Moon, välkommen du också. Tack, grattis. Tack. Föreläsare och författare och utsedd till årets manliga talare. Det stämmer. Hur låter man om man är årets manliga talare? Vad säger man för bra saker då? Då ska man vara ganska manlig förmodligen. Men jag försöker liksom. Nu har de delat upp det här i kvinnlig och manlig talare. Är det bra eller dåligt? Ja, det ligger i tiden om man säger så. Jag tror att det är fler män i branschen, så det är därför de har satsat lite extra på kvinnor. Men skiljer det sig i vad man pratar om när man åker ut som talare, om man är kvinna eller man, tror ni? Ja, jag tror ju att det gör det. Jag tror att det är många fler kvinnor som pratar om liksom mjuka ämnen, om man säger. Mera vänder sig till den själsliga delen av människor som lyssnar och så. Att det är mera hårdkokt, kanske, bland män. Undantaget då Colin, som är väldigt kvinnlig i sin framtoning. Du skulle ju vara manlig för. Ja, just det. Jag försöker. Nej, men det är klart att det behövs. Och det finns ju kvinnor i den tuffare branschen också, alltså, som föreläser om ekonomiska förhållanden och så där vidare. Vad talar du om? Ja, men jag pratar mycket om det här med kommunikation, ju, att konsten att kommunicera med andra, den blir man bra på om man förmår att kommunicera med sig själv. Och att man måste fundera över hur man ska förhålla sig till sig själv för att bättre skaffa sig ett läge att förhålla sig till andra och annat. Det där lät intressant. Ge oss ett knep. Nej, men jag tänker på min egen cancersjukdom till exempel, som jag har levt i, att jag under det senaste året drygt, att jag direkt satte mig ner och funderade själv, hur ska jag förhålla mig till det här? Hur ska jag förhålla mig till att jag är sjuk och vad ska jag göra åt det? Och på det viset så hade jag ju snabbt ett förhållningssätt till min egen sjukdom. Gjorde du då? Som jag kunde leva med under hela behandlingstiden. Jag såg det som ett jobb. Jag bestämde mig för att jag skulle se det som ett jobb. Och du tvekade aldrig om att gå ut och berätta om det och att använda det av det för att hjälpa andra och så? Nej, aldrig. Colin, vad skulle du säga är receptet för att vara en talare som fångar publikens intresse? Jag tror faktiskt att man är född till sån. Att man är en bra talare eller så är man inte. Man kan inte ens öva upp till med det. Dåliga besked för alla som håller talet på bröllopet. Jag tycker det faktiskt att man måste ha så mycket i sig och sen kan man alltid utvecklas. Så det är klart att det finns knep på hur man ska hantera en publik. Det finns ganska många som är ganska rädda. Eller mycket rädda för att stå inför publik. Ja, men om man inte är ett helt hopplöst ämne då, och vill ha ett knep, vad skulle du säga? Förberedelse och övning. För de allra flesta, de står där och de ser det för första gången. Och det måste vara en mardrömsscenario att stå framför en publik. Man har aldrig liksom uttalat de där orden. Så att repetition framför spegel, framför andra, feedback och så. Ja. Jag tror också jättemycket på att man måste veta vad man vill säga. Man måste ha klart för sig vad som är budskapet när man ställer sig framför en publik. Och att man förmår att hålla sig till det också så att man inte svävar ut så mycket. Och sen tror jag att det är absolut allra viktigast att inte ta sig själv på för stort allvar. Mm-hmm. Jag hörde en hjärnforskare en gång som sa, ta inte dig själv på så stort allvar att andra får svårt att göra det. Good thinking. Ja, good thinking. Men är det många som gör det, tror ni? Tar sig själv på för stort allvar, ja. I de här sammanhangen alltså. Ja, jag tror att det finns många, många experter och de kan sin sak och de kan sitt ämne. Men sen hur man förmedlar det har de inte tänkt på. Mm. Så de tycker att det räcker. Och kan jag så mycket om det här så kan jag stå där och alla kommer vara som förtrollade. Mm. Men hur många är det som kommer med något vettigt att säga också? För man kan ju vara en bra talare. Jag har varit på föreläsningar så går man ut därifrån. Det var jättebra, men vad sa han då? Det kommer jag inte ihåg. Nej. Men det lät bra. Men jag brukar likna det som med Downton Abbey till exempel. Jag älskar Downton Abbey. Vem gör inte det? Men och så det innehåller så mycket och för stunden så är jag liksom som förtrollad. Dagen efter om någon skulle fråga mig, vad hände i det där avsnittet? Så jag tänkte, men då har jag svårt att säga, men hon sa det och hon sa det. Men jag kan ge liksom en enkel beskrivning av vad som hände. Vad har de lyckats med där då? De har liksom fångat in allting. De har hur
humor, de har klass, de har stil. De har, alltså det finns någon mening, men man verkar leva för stunden när man ser ett sånt. Och jag hoppas men, att... men det här är, knyter ju an till det Katarina sa. Du sa att budskapet, innehållet är så oerhört viktigt. Men jag anar med att du liksom menar att själva framträdandet i så fall är lika viktigt. Ja, det är inte att underskatta. Det tycker jag också. Nej, absolut. Jag tycker också det. Ja, och så när det gäller budskap, det ska vara ett enkelt budskap. Det är många som säger, jag måste säga, jag har en timme på mig, jag ska hinna med det där, sen ska jag tala om det där och sen ska jag göra mer. Men egentligen ska det vara ett enkelt budskap så att, att folk ska kunna säga en mening efteråt. Ja, han talade om det där. Så man ska skala om? Ja, så tror jag att man ska våga vara personlig också. Så tror jag att man ska skippa hälften av alla powerpoints man har med sig i bagaget. För det är de du inte kommer ihåg när du går ut från din föreläsning. Och folk som har powerpoints där det står text. Det är faktiskt evidensbaserat att man hjärnan inte kan processa text som står på powerpoints. Mm. Så att man ska våga vara personlig. Jag har hört Colin, han är fantastisk. Han vågar erkänna sina egna svagheter. Han vågar visa vem han är. Får man hänga kvar lite de här med svagheterna? Har du gjort några misstag någon gång som du minns? Om jag har gjort misstag? Ja, det tycker jag. Vadå? jag har ett budskap, men sen ska man alltid anpassa sitt budskap till publiken. Så att har man bankchef, det är inte samma sak som att ha sjuksköterska från landstinget. Men då ska man anpassa sitt budskap. Och jag gick in med en presentation som jag tyckte, jag tar den där presentationen. Det ska man aldrig göra heller. Ja, den där räcker för dem. Och då var det inte riktigt anpassat till publiken. Och då, det ser man ganska fort. Har ni själva några förebilder eller kan säga några kända personer som ni tycker är bra talare? Ja, Colin Munthe är bra. Ja. Säg nu Katarina Hulting. Ja, Katarina Hulting. har jag några bra för... Nej, men jag tänker den här killen som då fick priset för årets genombrott igår, Staffan Hyttfors. Jag har aldrig hört honom, men han har ju växlat spår och liksom pratar om trender i samhället och sådär. Och de är ju alltid roliga att lyssna på, för där går det ju fort och det är liksom mycket teknik och det svischar och det svänger och sådär. Och det skapar en känsla. Man går därifrån och känner. Man har någon känsla med sig sådär. Men frågar du mig vad han pratar om idag så kan jag kanske peka ut. Kanske det är det som är det viktigaste då. Mm. Vad får ni mer efter en föreläsning? Vad ger det er? Jag brukar säga att jag kan förstå, det är en sån kick, men det går ganska fort över, måste jag säga. Så sätter jag mig på planet hem, då tänker jag på nästa uppdrag. Men alltså den där kicken, så att... Och det här gick fort över, för nu är vår tid ute för den här gången. Ja. Men så är det. Ja. Om man går härifrån och känner att man vill ha mer, då var det nog bra. Underbart och kort. Tack så mycket, Karin och Katarina, för att ni kom och grattis en gång. Tack.